Står med Väjo Heiskanen som har kvalat in X-Dream till V75-finalerna, bronsdivisionen under elituppsäljningen på lördag. Hur känns det? Ja, det känns bra. Vad tyckte du om hästens insats, Bobby? Ja, det var helt okej efter omständigheterna. Han hade varit förkyld och lite tunt jobbat. Att, nu lopp i kroppen och tränat det bra efteråt. Att jag hoppas och tror att hästen ska vara lite vassare. Hur bra tycker du att hästen är? Tror du att han rent av kan vara en vinstkandidat? Ja, det är klart. Finalen är de bra hästar mot, men de ganska värsta konkurrenterna har lite sämre spår. Jag tycker att hon ska kunna vara i alla fall långt fram. Hur kommer det sig att du inte kör utan väljer att Ingves ska köra hästen? Han vann i försöket att han får fortsätta. Vi har inte sett det så mycket sulken på slutet, är det medvetet? Ja, det är det. Jag har avstängt mig själv. Alltså, varför det? Ja, det här tycker jag att jag får stå och veta. Ja, okej. Då önskar vi dig lycka till. Tack så mycket.